Vi ska prata om något som inte brukar ha så mycket med varandra att göra, nämligen fotboll och läsning. I höstas då släppte Svenska Förläggareföreningen en rapport som visar att nöjesläsningen minskar bland barn och unga. Det här, samtidigt som då svenska elever uppvisar en bristande läsförmåga. Och vi ska träffa en person nu som jobbar aktivt för att ändra det här. Kalmar FF-stjärnan Viktor Elm är med oss. God morgon, Viktor. God morgon, god morgon. Berätta, du driver ett läsprojekt tillsammans med Kalmar FF. Vad gör du för någonting? Ja, men vi har ett projekt som heter Kalmar FF med hjärtat, som riktar in sig på ett samhällsengagemang helt enkelt, som riktar in sig på att barn och unga ska få en bra start i livet. Och där har vi ju lagt stort fokus just nu på läsprojektet som vi vill att barn ska kunna läsa bättre och vilja läsa mer helt enkelt. Du och klubben, men vad jag förstår så var det du som kom med idén till det här projektet när du spelade i Nederländerna. Berätta. Ja, men så var det. Vi hade ett litet projekt i Nederländerna där vi åkte ut till skolorna som spelare då och läste för barn. Och jag tyckte det var en kanonidé och man såg engagemanget hos både spelare och barnen. Så det gav alla jättemycket. Och när jag kom hem så tänkte jag att det här måste vi ju göra. Och vi har faktiskt kommit lite längre än så skulle jag säga nu. Vi har utvecklat konceptet lite så det är mer än bara högläsning i klasserna. Utan det är boktips, bokrecensioner. Vi har spelat in en ljudbok. Så vi jobbar väldigt aktivt med att försöka få barn att läsa mer. Och du jobbar ju väldigt konkret med det här också, Viktor. Vi ska se ett kort klipp när du har digital läsning för några elever. Säger polismästaren. Upp och hoppa! Alla som sitter på läktaren reser sig. Det är då Maja upptäcker det. Vem har tagit mitt simborgarmärke? Maja tittar på Rune Andersson som har suttit bredvid henne. Men Rune skakar på huvudet. Är det du? Frågar Maja. Rune skakar på huvudet igen, så pekar han på sin hals och drar igen läpparna som ett blixtlås. Vad menar du? Frågar Maja. Du, det är en härlig inlevelse där. Känner du att du får med dig ungarna? Absolut. Det blir engagemang och det är lite det man hoppas ju få med sig vuxna också på det här, för det är lika viktigt att vuxna faktiskt läser för sina barn. Så att vi kämpar hårt med både vuxna och barn egentligen för att läsförmågan och läsningen ska bli mer. Du, när du själv var barn, hur var ditt intresse för läsning då? Ja, jag önskar ju att jag hade haft intresset då. Det blev ju klart, det var inte som det är nu. Jag upptäckte väl läsningens värld lite mer på senare år. Mina föräldrar försökte, så någonstans har väl de också lyckats. Men njutningen av läsningen, när man väl hittar den så är den ju fantastisk. Men den kom lite senare för mig. Du, stanna kvar, häng kvar med oss. Vi har med oss en, jag höll på att säga gammal, men jag menar tidigare lagkamrat till dig. Vi säger god morgon till Henrik Rydström, spelarlegendar, Kalmar FF, numera tränare för klubben. Till att börja med, vad säger du om det här initiativet, läsning och barn? Det är ju underbart. Det är en viktig del. Dels är ju litteratur, ord, formuleringar väldigt roligt och dels är det ju viktigt för en människa, persons personliga utveckling och för att förstå omvärlden, att man klarar av att tolka texter och kommunicera helt enkelt. Så det är underbart. Du, om man får vara lite fördomsfull, men ett sånt här projekt, det första man tänker på, det kanske inte är fotbollsspelare och just läsning. Varför tror du att fotbollen dras med den bilden? Men så har det ju varit i alla tider. Och det finns väl rätt mycket befog för det. Jag tror att många gånger när du är på elitnivå så går du fullt upp i det du gör och du tycker inte du har tid med något annat och du begränsar dig. Så att också då Viktors initiativ här få våra spelare att bredda sig och se annat och göra annat är en viktig del i det. Och vad vinner man som fotbollsspelare på det? Blir man bättre fotbollsspelare? Men det är klart att du inte kanske blir bättre ute på planen, men du får fler verktyg till att hantera saker i tillvaron. Så jag tycker det är en viktig del
i, som jag är inne på, dels en människas utveckling, men om vi tar specifikt en idrottare, att ha fler ben att stå på och att personligheten blir bredare. Så jag vurmar för det här och har alltid gjort det, så att jag är glad att Kalmar FF och Viktor då verkligen jobbar med det här. Du, Allsvenskan har ju precis kommit igång. Självklart fullt fokus på det för dig. Men finns det någon risk att ett sånt här projekt kan få en att tappa fokus? Eller nej, inte va? Nej, jag tror så fall de tappar lite fokus från sitt tv-spelande, så det är skitbra. Bra där. Vi går tillbaka till dig, Viktor. Jag ställer samma fråga till dig där. Vad tjänar man som fotbollsspelare på att läsa? Nej, men det är lite som Henke säger där. Jag tror att man utvecklar hela sin personlighet, och sen om man tänker nu på att läsa för barn då, så tror jag att det ger väldigt mycket i sociala kontakter. Man känner att man mår bra för att man ger någonting, och det tror jag hela omvärlden, hela samhället skulle behöva göra mer, för man mår väldigt bra av att ge någonting till någon annan. Du studerar till gymnasielärare i idrott och i engelska. Vad konkret hoppas du då, om vi blickar lite framåt, att det här projektet faktiskt ska resultera i? Givetvis först och främst att barn läser mer. Sen även att föräldrar läser mer för sina barn. Och sen givetvis att andra föreningar samarbetar med sin region eller sitt samhälle runt omkring dem för att ta liknande initiativ. Jag misstänker och jag hoppas att de stora föreningarna i Sverige kan ta efter det här, för de har ännu större inverkan på barn och unga och samhället överlag än vad vi har i Kalmar. Så jag hoppas verkligen att fler tar efter. Du nämner det, men föräldrarnas roll när det handlar om läsning. Hur duktiga tycker du vi föräldrar är på att faktiskt läsa för våra barn? Bör vi bli bättre? Ja, jag vet ju att samhället ju idag är stressigt för många. Många har inte tid, många lägger mycket tid på jobbet. Man kommer hem, man måste till aktiviteter, man måste laga mat och sådana saker. Men jag tror att det är väldigt viktigt att ta sig den där lilla tiden på kvällen och sätta sig ner, lägga sig ner med sina barn och bara läsa i en kvart, 20 minuter. Det tycker jag att man behöver göra. Bra för alla inblandade. Ja, verkligen. Vad är dina bästa lästips då till föräldrar? Sen vill jag veta vad du läser nu, men till för högläsning. Nej, men det gäller att hitta någonting som barnen är intresserade av. Det kan nog variera ganska mycket. Men jag tycker man ska fråga de som är duktiga. Din lokala bokhandel, bibliotekarier. Sen så finns det ju massvis att välja på, så man kan ju vara aktiv och leta själv också. Och internet är en jättebra källa att få tips på. Mm. Och du pluggar ju, så jag antar att du läser mycket kurslitteratur. Men vad läser du själv just nu? Det blir faktiskt mycket kurslitteratur just nu. Det är lite tråkigt, men vi har haft väldigt mycket i skolan, så att nöjesläsningen har fått, ja, den har fått vila lite, tyvärr. Vi får sätta in ett stödprogram för dig också. Just nu läser jag faktiskt. Precis, jag kan behöva det. Viktor Elm, stort tack för att du var med oss i Morgonstudion idag.